Riksdagen samlas idag 12 december. De samlas än en gång och ska besluta om jätteviktiga saker. Och jag ber i Jesu namn att Finlands riksdag, ministrarna, alla riksdagsledamöter, alla som har en sån position där de kan besluta om Finlands framtid, öppna upp sig för vad Gud säger och dra ner välsignelser och beskydd, eller besluta mot Guds vilja och dra ner förbannelse. Det är många saker som vi ber för, och vi hoppas och ber att riksdagen ska besluta enligt Guds vilja, så vi får Guds beskydd, Guds välsignelse idag och imorgon och i alla framtid. Ett folk som böjer sig under Guds ord. Ett folk som lyder Jesus och har respekt för Guds ord. Jesus säger så här: mitt ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd. Och det tränger igenom. Och det skiljer själ och ande, led och märg. Och mitt ord är en domare för hjärtats uppsåt och tankar. Så kära president, riksdag och regering, alla ministrar, gå inte efter eget förnuft. Gå inte efter egna filosofier och egna känslor. Gå efter vad Guds ord säger. Jesus säger: följ mig. Jag är världens ljus. Den som följer mig, han ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Så jag ber i Jesu Kristi namn att Finlands riksdag ska besluta enligt Guds ord och Guds vilja. Sök först Guds rike, säger Jesus, så ska ni få allt det andra sen. Sök först Guds rike, ministrar, riksdagsledamöter som nu samlas här. Sök Guds vilja och gå rätt. Gå inte vilse. Var på er vakt. Låt inte djävulen bedra er och lura er och locka er bort från sanningen. Sanningen gör er fria. Den som sonen gör fri blir verkligen fri. Så ta emot Jesus. Det är medicinen för vårt land och vårt folk. Jesus är lösningen. Jesus är medicinen. Jesus är vägen, sanningen, livet. Låt er frälsas. Låt er frälsas, låt er helas, botas, låt er befrias. Jag älskar er, säger Jesus, jag älskar er. Gå inte bort från mig. Kom nära mig, kom närmare. Jag älskar dig, jag vill omfamna dig. Jag vill att du är där jag är. Går du på villovägar, går du på syndens väg och med flit aktivt motarbetar och trotsar mig och vänder mig ryggen, så kan jag inte gå med dig. Du får gå ensam. Därför säger jag: kom till mig, gå med mig. Gå vid min sida. Gör som jag säger. Jag är världens frälsare. Jag är världens ljus. Jag är Guds son. Och jag är enda vägen, sanningen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Så kära riksdag, gör beslut nu som Gud vill bekräfta inom sin välsignelse, sin närvaro, sitt beskydd. Gå inte bort från Guds vägen. Håll er nära Gud. Håll er nära Gud. Och var välsignade i Jesu namn. I Jesu Kristi namn. Vi lämnar Finlands folk och president, riksdag och regering i Guds händer. Och ber om Guds beskydd
för oss allihopa i Jesu Kristi namn. Amen.